Katten sin nya korg. Svennis heter han, va? Vad sa du? Svennis heter katten. Ja, Svennis. Ja, jättebra. Ja. Han tycker om att ligga så här små mysig. Nej, för att se. Den där under är en sån här. Det är nog en sån här matta som man kan ha i toaletten. Men den är tvättad så han liksom åker ihop. Jaha. Då sätter jag den. Då blir den korgen tät från det hållet. Och så plast uppe på. Om det blir snö på den så gör inte det något. Ja, just det. Jättebra. Du kommer in kanske. Eller ska ligga kvar. Och lägg det igen.